So let's read up on Clue Clue Land. Oh, I did find it instant. So some Swedish. This was released. I can say some on English. I'm that good. This was released 15 February 1987. 15 januari 1987. Svårt att hitta. This is a hard game to find for a collector in good shape. Svårt att hitta då det snabbt utgick ur sortimentet. Troligtvis det allra ovanligaste spel till den svarta serien. Oh fan. I Japan kom en uppdaterad version till Famicom Disk Writer. Game Boy Advance-spelet DK King of Swing använde sig av samma svårbemästrade styrsystem. Det ser ju inte jättesvårt ut. It's weird hur du styr, du kommer se. Ja, säkert. Now I did remember this. På att jag ska gå ner i den blåa hålen eller? Nej, du får fram alla de här. It's different patterns. Olika mönster kommer du få fram. Och ska du liksom... Du drar ut armar som man gör där. Du drar ju liksom med styr. För du åker hela tiden. Ja. You are always moving. Och så trycker du på de här då när han ska greppa tag. Åka runt. Och så ska du hitta då... Det blir olika mönster. Ser man vad man är för mönster man ska göra eller? Nej, det är till slut lär du nog det. Ska man göra två? I think this is gotten difficult. But we will try. Go! Ja. Okay, we're gonna try to play. Maybe that is totally chaos. Let me off. Den var blå. Granen eller? Då drar du liksom. Fattar du? Magga, precis. Du drar ju mot den pinnen hela tiden för att greppa tag i den med styrkorset. Man åker emellan här för att du ska hitta alla såna här... Jävla! And you can also shoot, I think. Du kan skjuta också, ja. Kan du skjuta på det? Och this is a heart, we can see. Ja, we're bouncing. Vad fan saknas där uppe? Det är gött! Ett hjärta ska vi göra. Nej. GG, move on. Pretty fun because Mother Brain he played this. He completes every game I told you. And he did play this, I think it was yesterday or something. You can't go in. You should get them fast. And you can shoot also. Don't forget that. What did happen with me? I spent. Nej! The steering is retarded. Alltså the idea is very simple. Det är väldigt lätt, men styrningen är väldigt jobbig. Is it too high? Wait, I can lower it. Vänta lite. I'm gonna see if... Vad fan har hänt där? It's how did that go up? That's weird. It is... Nah. I think we need to have it there. Sorry. Sorry, Laurie. Sorry, Laurie. I think it's gonna... You can tell me if it's better now. Det är väl
question. Because I need to lower it on the retro games, but higher it on the Switch. That's why. But it's good you're telling me. Nej, jag såg det. Always tell the streamer if something is wrong with sound, picture, etc, etc. Aj! Fan är jag? Nej, jag har det. Jag trodde bara att det var min. Shit. Det här var ju, alltså, kontrollen. Ja, man kunde inte gå in i den blå. Fan, vad så. Mother Brain wasn't kidding. Vad fan är jag någonstans där? Total chaos. Fattar ingenting. Hur fan? Okay, first game over. Vad fan är det som är kvar? Jag hade gått på tid också. It's on time also. Okay. Are you kidding me? Games impossible. Yeah, it can be one of those games. But we always play them at least an hour. That's why it's called experience also. It's a goddamn steering, that is impossible, I can say. You need many hours on this to be good at it, I think. Then, Go! What the hell should I do now? Okay, no. What the hell is missing there? I can't see. Maybe it's here. Yes. Knowing all the shapes helps. Yeah, exactly. But it's a cool game, but as I said, the steering is pretty weird. I like the music. Men satan! Värdelöst. Totally useless. It goes too... It går så jävla fort, va? It goes so fast. Ja, vad hände? Ja. Vad är det som saknas? Ja. Steering is a little bit too precise. Yeah, exactly. Look how happy though. Gudas skymning. Jag får skjuta. Vad är det för... I need to shoot. Det här. Okej. Okay. Det är som tiger. Vad ska vi nu? Dit. Så, här. Shit! It's not easy when you bounce in. Up. God, I think it's that one. Yes. What is that? Submarine or something? Ja.
gudas skymning. Bonus! Jag tänker att det är Dyer last time. And it goes on time also. It's... Jag har tänkt att jag har en watch insert. Jag tror jag klockan. Va? Jag tror klockan. Är du ord förut? Ja, vad gör jag? Men, lyssnar du inte på vad du säger? Jag tror klockan. Aha. Aren't you listening what I'm saying? Men jag hoppar in i det bra. Upp! Fan! Upp! Ah, oh, shit, man! Shit, shit! Åh, oh, man kan åka igenom! Did not know. Okej, här man är isigt. Då är det man är. Nej! Yeah! Falska, ja. Nej. Har du kommit till level 6? Och sitt level 6. God of 21. Of, try to play one time yourself. And I'm gonna go and take a leak. Jag ska pissa. And I'm gonna get some Coca-Cola, do you want something to... Nothing? I'll be right back. Be nice to fancy. Is it harder or easier? Lättare eller svårare? Easier to play. Fått så längre tid och... Are you playing in double or what are you doing? World record... Svårighetsgrad 10 this is the hardest game I think. Nej, jag tyckte det var lättare med 2. Men nu har vi nog bytt. Vi måste kanske byta färg på de här gubbarna, då blir man ju alldeles. Hur gör det? Ja. Nej, men ja.
Men jag åker gärna in med den på hållet. Man glömmer att skjuta också, vet du hur det är som är. Skjuter jag ner dig nu eller? Ja, du gör nog. We can't shoot each other. Thanks, gang. Då är det fan ännu svårare. Ja, du sitter på din kubbe va? Är jag grön? Ja. Är du inte nörd? Jag trodde du var grön. Jag sitter på din kubbe. God. Det är sött. Vad händer nu? Vad är det som saknas? Det är den jävla. Boom! Och så dog jag eller? Nej. God. And also this game got Mock Rider. Mock Rider. Also impossible game. Totally impossible. Shit. I can remember me and my brother Håkan, my bro, did rent this game one weekend. I can't remember if we were satisfied with that decision. What the fuck? You can't do shit. Okay, amazing. Men okej, du kan inte komma loss. Det är okej. Vad här, if you can you get stuck there when you're playing solo? You need to... Then you're... Nej, then you're screwed, I think. Och vi kommer till sexan. Det här är trean. Upp till, nej, vad fan ser man banan någonstans? Jag vet inte det, men jag trodde jag var rädd. Vad ser man banan? Where do I see the stage? We got lives, we got last. Oh, it's a course. Yeah, we did! But this looks thanks for the host. This looks tricky, Svedlund. But I already knew that because I saw Mother Brain play it. Okay, we want that one. Nej! Fuck! Då är ni två. Ah. Ah, okay. Thank you. Fried my brain. Yeah. This can be a non-GG game. We will see. If fancy gets too bored, we will move on eventually. Under. Yeah, we need to play an hour. So we're gonna if we stream to 8 o'clock, we're not gonna make an hour. We have played 70 minutes. Boss lady, yes. 20 minutes stänger jag av the radio, liksom typ 20, 30, 40 minuter. Det är ju bättre att köra klart detta idag. En timme alltså på spelet. Okej, okay, I can continue. So we play it 1 hour. So we not need to play it 10 minutes next stream. Kan du försöka?
Sounds like a good good plan. Level 20. Level 20. I don't think we will. It goes very. I'm gonna take the. Now I take the watch. Jag tar klocka. Fall undan att du står still. Varför stod inte du? Jag tog klocka. Du gjorde exakt samma sak själv förut och ändå fattar du inte när jag säger till. Du kan inte vara dummare än mig, det kan jag säga direkt. Jag blir som en ungdoms. Nej! Okej. Nej. Jag fattar inte det. Boom! En after mock rider back kung fu, I think. Bonus, but I don't get it where you see what stage it is. Tre. Det här är liv, är det? Ja. Nej! I'm screwed. Vad är det där? Fan. Åh, fan. This is bullshit. Hell. Klarar jag inte det själv? Yeah. I'm just chilling in the middle. In the middle. Inga problem. No problem. Ja, precis. Nej, men då, I think you just need to wait out the time. Längst ner. The hamster dance. Do you remember that? Tror jag. It almost look like a hamster. Perfect. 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 Yes. Kanske jag på bonus. För en gång spel. Bonus to fancy. That's a blast from the past, yeah. Blast. Jag fattar inte vad... Nej, jag fattar inte heller. Oh my god. Vad fan händer då? Det ska gå om. Men släpp! This game is insane. No one gets this goddamn control. Så kan jag. Vad fan ska jag nu? Nej! Nej. Det här var dåligt. Det är för dåligt. Where is it, man? Oh, yes. Game over. Over game. Over game. Och nu tar tiden slut också. Där är det. Missar du precis. Jag ser det. It's a submarine there and there. It was... Hur sjutton tar man den? Åker runt bara. Så länge du håller i stolpen här så åker du inte in i det blåa. Är du med? Each game. It's too bad you have stopped your list, Svelen. Och I would put this in. Or not. Hopp. This is why we don't do completion on every games, maybe. If you want to complete, you can complete it if you put in the hours, of course, but how fun is that? I would go mentally insane. Ja, det trodde jag visste. I think we should go here. Come on, man.
gotta be this one. Kolla den här, va? Boom. Vad fan är det nu? Okej. This one. Va? What is it more? Fan är det? Fan. Jag har en massa där. Yeah, I'm feeling this concept, looking deep into its nest. Yeah! I think it's a good concept. You get to try out all the games and GG the ones you like and can. And just move on from the gutten trolley super hard games. I think it's... Åh, åk inte in i mitten där, kan jag säga. Är but we will try to GG... as many games we can. As long as we have fun! I mean, this game is pretty fun, but... It's hard. Plocka rösten ur... Ja, exakt. I don't think this game is so... Kiss, kiss, kiss. Så. Jag tycker det är roligt, men det är... Yeah, it's a good game. Maybe we can go back to it. Stressing. I think you need to drink beers and play this now. Ja, det tror jag. Oj. Kan du tänka dig, kan du tänka dig, vi hyrde detta en hel helg, jag och Håkan. Nej. We did play this whole goddamn weekend back in the days. We did rent it. Maybe we did rent some other games also. Or was it only this? Play this for... Sounds insane. Vad ska jag göra? Ska... Ah, shit! Tack här! Var är inte skakade åker jag? It's insane. Ja, det är ju den jäveln där. Vad fan är det som saknas? Jag fattar inte, jag ser det inte. Ser du det? Jag kan inte se det. Ja, men det är den där nere. Vart? Ja. Ja, den är det. Oh my god, så 004. Oh my god. World record pace. We got that. This is world record pace. World record pace. Stör mig fortfarande att Mats... I can't see what stage it is. Record pace. I can't see the... Men om du lär dig mönsterna, if you learn the patterns, it's of course easier. Someone did say that before. It's very correct. Yeah. I think we reach this stage. We die here all the time. World record frame. World record frame. This is going perfect. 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 We got 30 minutes left. Well, jag skulle vilja se, how do I see what... What stage we at? 5-5! Ja, men det är myntorna som är kvar då. The coins.
This goes so slow, it feels so nice. Then you go to the next station, it's Turbo. Turbo Janne. Fan! Den var ju... Jävla dålig alltså. Total värdelös. Vad är detta? Är den här jävla kantarellen eller? Har du en house och sånt? Nej, jag fucked up. Come on, man. What's going on? Nej. Försvinn. Player. Är det den då? Ett då, eller? Klokloland 1. Ah, okej. Okay. There we see it. Jag tror vi har kommit sexa. Jag tänker... Det där vi har kommit till. Just då. Nej! I need to remember that shit. Fuck again. Second time. Vad är det när vi har dörr nu då? Nej då, får jag ta till tiden går ut. Vad fan hände där? Vad fan hände? What the hell? Vad är det? This is chaos. What? Don't do it. Don't do it. Vad fan är det jag saknar nu? Kanske mellan där. Ja, det är det. Okej. Okay. God, you go blind on this game also. Det var säcken. Men du dog, va? We want to play... Two play. Nej, det är fel igen. Nu är jag på den hela tiden. Mm. Both should play. Both should play. Jag tar klockan. Det här var inget. Du killar mig. Det är inget! Wow! Got it down there. It's a smiling clown or something. It's very easy when you see it. När du ser vad det ska vara liksom. Men du får olika mönster. Det är liksom inte... Bana 1 är inte alltid... It's random. Random patterns. Yes. The speed is insane compared to stage 1. Maybe you should do... Mother Brain did shoot all the time. Maybe you should just do this shit. Du kan inte hålla in den här så jävla enkelt får du gå. Just shoot all the time. Nej, kan vi skjuta varandra? Då sa vi. Nej, det kan vi inte. Look at that. Jag kanske bättre spela själv, så jag. Nej, jag vet inte. I don't know.
But that's the funny thing with this, because we would never sit here and play this for an hour if we wasn't doing this project. That's nice! Shit. Hur ska den ska vara? Nej, jag fucked up! Får vi köra ner bara. Och ska vi hem dit? Okay. Yes! What's the time? 10:08. And we got... Hur långt är det kvar? We got... 25 minuter, 25 minutes. But I, you can come back if you... Om du hinner. If you hinner. Yes. I can play as you... When you put him to bed. Vad var den här jävla banan igen? Well, watch your head, man. Foul! Shit. Är det här eller? Nej. God. Men skojar du eller? Come on game, don't be a douche. Gudas sju. Okej. Bonus hour. Klarar du det? Så är det femte, fifth stage now. I don't think we have been here. Nej, här har vi nästan fyra hål av alla. You kidding me? I don't know. Oof. Jag kan åka all evighet. No. No. I'm good. Vad fan ska jag? Jag ska ju... Men det bildar ju fan ingenting. Vad är det där? Fattar du det? Tronkerligt. Hur fan kommer man ner då? Så. Så vet du vad det är, så kanske det går och... Femman då? Fem av 21. This is 10 out of 10 hard for us, I think. The music is also 10 out of 10. Den här farten skulle vara hela tiden. Visst, fan, ändå dör jag. Men att det ökar så mycket. Ja, det är ju... Andra banan. It's crazy. Jag visste det. Ja, vad fan, åk till. Så, nu är vi färdiga. Vi har inte ätit på allt. Mm.
Vad är det som är kvar nu? Jag blir in, är där i mitten där. Fem. Boom! Kör bara! Just go, just go. I'm impressed of Mother Brain. That jingle gets stuck on the brain. Shit. No, don't go inte i mitten kan jag säga. Det är den här skitbanan. Jag måste göra det själva för det. Är det nu? Ja, det är här nere. NBA is crazy. He's very, very talented on NES games. That's for sure. Ingen bonus. No bonus. No bonus. Fan är detta? Okej. Okay. I'm pretending I know what pattern is. Beep, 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 beep. That one was easy. Easy peasy. Bonus. 24. Bonus. I don't like this one. This is hard. Scheisse, det var nära. Fuck! Det är bara en kvar, eller? Ja. Stress game. Fyran, nu är det femman. We're reaching five-ish. Understand. How the hell do I get? Vad fan kan in i? Are you kidding me? Så jag fattar inte vad man ska göra. Det här kommer förbi, för fan. Okej. Fan ska jag sända? I don't get it. How the hell?
Jag fattar inte vad jag ska göra. Jag tänker där. Vad fan? Där är något. Oh my god. So hard. PB not. Not PB. Wait, okay. Fifteen minutes ish. Nej. Doesn't do what I want. Nej! Det är ett hjärta här, ja. Okay. Get it! Nice. Bonus, maybe. Bonus! Den som får mest mynt, får man lika, får man en bonus. Jaha. Alla tror själv. Jaha. Ja, det var mer... Ja, det är den av det. Ska ni vara här då? Inte. Ja, det är den jäveln i mitten här. Och inte in där, det kan jag säga. Direkt. Jag tror vi måste... Ahä? Why? Väl! Bra. Jag tror man var tvungen att få fram dem med, men det behöver man inte då. When will we stream next time? Thursday we think we're gonna stream. Torsdag. Vissa torsdag, någon gruva kvällen, det är bra dagar. Yeah. And next game we will not play on this. We'll move on. Maybe it's not a rip yet. I don't want to call it a rip. Beavis from Butthead. God. Morales, what's up? Are you working? The working man, Morales. No. Mock Rider. Mock. I call it Mock because it's a mocking game. Mac Rider. It's a 1 hour game also. We are in a phase when there are some 1 hour games, maybe. Wait just a bit. Continue. Take the flag. I think you got extra life from the flag. Ah, my God. Cacciano. Oh, my God. My God. Oh, my God. Ja, i näsan. Ja, men det gör det. Oh my god. Nej! You did push me. Got that bully. Nej.
Ja, it's not a rip game yet. Maybe we'll go back to it someday. It's not a rip. Men skojar du eller? Gonna see what you're gonna say about Mac Rider next next room. Motorcycle game. It's a goddamn hard. It's a cool game, but it's goddamn hard. För det här är. It's too bad. Okay. Okay, well done. Boom! What's Kung Fu on Black Box game, I think it was. Was, yeah it was. And it's number 13. We're gonna play Mock Rider. Mac Rider next stream. At least 1 hour. And after that we got the Kung Fu. That I want to. It's not easy either. It seems like it's easy, but I don't think it is. But you know, some games are better to play two than others. Boom! Boop. We got the list right here. List. Fancy. Longing for game number 14, Super Mario Bros. Yeah, that's where I'm. That, yes, exactly. Got the watch. Vad ska vi? Shit, pommes frites. Mäh! I don't think it's easy to play to here. God! But it's pretty fun. Ja, jag tycker det. Anyways, hard but fun game. Jättesvårt. Ja, väldigt svårt. La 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 la. Come on, I was pressing. Come on, game. Vad är det här för jävla skit nu då? Are you kidding? I'm bouncing around like a crazy person. It's just what the fuck? Puke made new host raid. Yeah, I was in a bit. I watched yesterday. He did record them by himself. It was very funny to watch. Ooh.
we suck at this game. We can declare we're sucking on the game. But okay, we got at least one more go. Vad fan, har vi kommit? Fifth stage. We need to note it on. Need to make focus. Focus. Exactly. With some nice IPAs, this can be fun. That's why I did say we're not gonna rip it yet. The thing is also, fans, if we're having fun, should we really move on then? We shouldn't move on before we... So jävla kul. It's not that funny, she says. Det är ganska kul med bana 21, alltså det... It seems impossible. We can pause the game and move on. But we have it in the backlog. It's a thing when you're feeling that we never gonna make this. You get that feeling after one hour. You almost can sense that. Kan nästan känna att fy fan, det här kommer ta 100 år. And then it's maybe time to move on. Shit. Släpp. What do you think about the channel points? Is they too expensive or is it good prices? We need to get adjusted to the right levels between price and spam. We need to find the perfect spot. Oh my god! I pressed up. That doesn't do shit. Crazy. This is a sub. We know this. Come on, man. I'm just... My brain hurts. Brain hurts. Good. That's not the ass. The ass doesn't work. Ass is not working. Why is not ass working? Ass! It works there. Pause. I need to pause. It's because it doesn't... It's not the right name. You couldn't put in ass, so I didn't do A dot S dot. Twitch doesn't like when you write ass. Så va? Ass. Try it again, Morales, if you can. Do. I think you got points for days. Because the redemption name needs to be exact the same as in the program. Det är så snurrigt så det är... I get to this. Okay, you can try it next room. Nej, it was that.
I have typed in ass. It needs to be dot ass. A dot s dot in the program. Hey. Alltså. Lever jag när är du? Got one more go. It's 2 minutes left. We need to play one more time. Out of stock. Yeah, we're gonna adjust that also. In time. Oh. Bra, bra. Starting terrific. I thought I would not get hit there. This is going very slow, yes. Hi! F out. So I think femman är or PB. Oj, sorry Larry. Who is this one? It's good. Ah, that worked. Nice. They all should work. I just misspelled that one. Great Scott. That's MCA's favorite movie. I don't know. I think he likes. We love Back to the Future. I helvete! I helvete! Vad fan saknar vi? This one. Pew, pew, pew! Och i helvete. And I'm gonna put in some links when I get them up to YouTube. Yeah. Cheers, Emmett Brown. Why do I push start? Oh, it's a sub. Nu börjar man känna, now we start to recognize the... Jag tror att det blir lättare när man kommer att se vad det är snabbare. Då vet man vad man ska liksom då, va? It doesn't help if you drive into the goddamn things. Again! Vad är det nu som är kvar då? Det är den där. Okej. Okay. That was number 3. Nej, han skulle ju göra tycker jag. Så länge bara. 21 stages. It's crazy. Ja, det är ju fan galet det där. I can't see. You can't see. I did press! God damn it, okay. I went over 1 hour so I can put the controller down. My god. Funny but very, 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 very difficult game. I think. Can I få... Är den efter?
Vad gjorde jag diet? 81. Inte alls stressande. God. Hurry. It's very difficult. So we go. Wait, you need to be here when we grade it. And we did forgot the global. We would need to okay, I'm gonna save that. I'm gonna put add that to the global. Man, I need to get them. What is my timer, dude? The Ribsta is not here. Okay, we have played it, we have not GG it. We're gonna put replay on it. Because I think we will try it again. Ja, jag tror. När vi tar någonting för oss, efter markarten, ja du vet. Ja, exakt. Can pick it up whenever. Kanske vi klarar det. Galant! Exakt. 5 beers and we boom, just take it. Okay, what do we think about it? Is it it's pretty good, is it? It's a fun two player game. Ja, jag tycker det är roligt. 7. Ja, tycker jag. 7. Vad fan? Okej, 7. Chat, what do you think about Clue Land? If you played it. Number 6 and 6. 6a. 6a. 7. Can we get one more so we can 5, I would say. Ja, 6a va. Eller vad tänker man? You want to say, can we get one more? We're going to take. Då tar vi emellan här då. Ja, 5, okay, 6. We take 6a. 6. Chat says vi tar i mitten där då. Det är bra. 56. Nej. 6a. And I wouldn't say it. 10. Is it a 10 or a 9 difficulty? Difficulty? 9 tror jag. 9. Jag tror ändå man lyckas på något jäkla vänster. 9. And we're gonna put that very, very red. Boom. And we have played 1 hour. 4 minutes. I think we need... No, we should not have sekunder. Nej. Ska vi fan inte ha med. Det blir bara skit. Det är ju den jag måste fixa sen. För det är 5. Ja, det får det bli 0-0 först. Ja, det blir det. Måste we det can fix bli. It right away. 0. Kolon. 1 kolon 04. Eller någonting. Du behöver inte ha sekunder med där heller. Nej, men man kör så då. 0-5. Så eller? Ja, det har vi gjort för Donkey Kong. Det blir rätt. That's right. 5 minuter. Ja, just det. That's right. 5 minutes. It's not that... It's not super important to have exact. It's just fun to look back on later, maybe. Ja, men då tackar jag för mig. Yeah. Tack. Adios. Bye. Francis says goodbyes. So we will go back to this someday, I think. It's a good two-player game. It is. GG so far. Yeah, thanks. Next game is Mack Rider. And that's a 1 hour game. And then we got Kung Fu. That can be a longer play, I think. Depends on what Fancy thinks also. But some games we're going to play an hour. Now we play them solo later to get the GG. Like I will do on Exit Bike. So, I'm going to work early tomorrow, so I'm going to stop the stream here. But we can send you on to someone. Let's see here. Let's go to... Ja, inga problem. Tack. Thanks.